Ja, tack så mycket och vad kul att få vara här en sån här spännande dag. Och framför allt väldigt kul för mig att få vara här nu och bjuda er på en avslutande minikurs kan man väl kalla det, om hur vem som helst kan skaffa ett superminne. Känns det som något som skulle kunna behövas? Ja, vad skönt. Då ska jag dela med mig av mina bästa tips och tricks de här närmaste 20 minuterna. Jag kanske ska varna lite grann också för att en del av de här grejerna som jag kommer prata om till en början eventuellt kan låta lite märkliga. Men jag garanterar att allt kommer att klarna lite allt eftersom. Så innan vi dyker in då på det här väldigt spännande området så känner jag att jag bara allra först måste berätta om en grej som hände mig häromdagen. Det är nämligen så här att jag tycker väldigt mycket om att gå ut och gå på långa promenader, så här, ni vet, speciellt nu när det börjar bli fint väder och så. Men på de här promenaderna så får jag oväntat ofta syn på rätt så udda grejer. Och för ett tag sedan då tog jag en sväng här genom Stockholm och då började jag med att inne på Centralen där fick syn på Kikki Danielsson som satt på en soffa med en gitarr. Och jag tänkte, wow, Kikki, jag måste gå fram och hälsa. Så jag närmade mig lite så här försiktigt. Men då lyfte hon plötsligt upp den här gitarren i luften och slukade den hel. Helt otroligt och lite läskigt. Så jag vek undan och sträckte bort mot McDonald's istället. Men där fick jag till min stora förvåning och glädje syn på Zlatan Ibrahimovic som stod bakom disken och jonglerade med Big Macs. Fantastiskt imponerande, ni kan tänka er själva. Och sen när jag skulle åka upp för rulltrappan där så fick jag liksom ställa mig i kanten för att mitt i trappan låg en enorm fisk som borstade tänderna med en gammal strumpa. Och så här fortsätter då på den här promenaden och det var förstås väldigt fascinerande att se alla de här sakerna. Men det allra häftigaste, det var att när jag kom hem igen så märkte jag att jag plötsligt kom ihåg ordningen på 1400 blandade spelkort. Jag ser nu att det är några av er som ser lite smått skeptiska ut. Jag kan förstå det. Men jag både hoppas och tror att ni i slutet av den här stunden kommer att tycka att det ni sa låter alldeles naturligt och fullkomligt logiskt. Men för att ta oss dit är det bäst att vi börjar från början. Jag heter alltså Jonas von Essen. Jag kommer från Skövde från början men bor numera i Göteborg och för några år sedan så åkte jag till Kina tillsammans med min familj och lyckades därför andra året i rad vinna världsmästerskapet i minne. Bland annat då genom att memorera de här 1400 blandade spelkorten på en timme. Och det här, ja, tack, tackar. Det var förstås väldigt kul och det ledde också fram till en massa andra roliga saker. Till exempel så fick jag åka tillbaka till Kina året därpå för att vara med i en stor kinesisk tv-show som heter The Brain. Fritt översatt från kinesiska. Och det såg ut så här ungefär då. Jag skulle tävla mot en kinesisk motståndare med mina små pixelfigurer. Inte riktigt min vanliga stil som ni ser, men helt okej. Och det gick ganska bra, så jag fick åka tillbaka igen nästa år för en ny säsong. Och då var det lite klurigare, för då skulle vi memorera några hundra slumpmässigt utvalda valnötter. Så här kan ni se sig i valnötternas tempel där i bakgrunden. Lite klurigare som sagt, men det gick också fint. Och en del av er kanske såg mig nu i våras när jag till slut också var med i TV4s Talang och tävlade. Bland annat memorerade namnen på alla de 500 personerna i publiken. Det var också väldigt kul. Och allt är förstås liksom väldigt spännande. Men det som egentligen är riktigt intressant med alltihop, det är att om någon hade kommit fram till mig för 6 år sedan och sagt så här att Jonas, 2 år från idag så kommer du vara världsmästare i minne. Där jag nog tänkt att det lät ungefär lika troligt som om någon av er skulle komma fram till mig idag och säga så här: Jonas, 2 år från idag så kommer du vara världsmästare i bodybuilding. Ja, för som ni förstår så har jag aldrig sett mig själv som riktigt bodybuilding-material, tyvärr då. Och på samma sätt så tyckte jag faktiskt under mina första 20 år på jorden aldrig att jag hade något speciellt bra minne. Utan tvärtom så tyckte jag, som säkert de flesta tycker om sig själva, att jag hade ett ganska dåligt minne. Och det var irriterande, ofta glömde bort viktiga tider eller sånt som kompisar hade berättat eller det vi lärde oss i skolan.
Vilket också ledde till att jag kanske hellre satt och dagdrömde eller ritade eller tittade ut på molnen genom fönstret istället för att plugga. Men ironiskt nog så var det också just de här egenskaperna som i slutändan gjorde att jag kunde bli bäst i världen på att komma ihåg. Och för att verkligen kunna förklara hur den här smått otroliga förvandlingen gick till, så tror jag att det är bäst att vi börjar med ett litet experiment allihopa här inne. Och det här experimentet, det kan säkert kännas lite märkligt för en del, lite ovant skulle jag tro. Men jag vill påstå att det kan förändra era liv för all framtid. Så jag hoppas att ni gör ert bästa för att hänga med. Känner ni er beredda? Ja. Det är inte så komplicerat, vi ska bara föreställa oss några saker utplacerade på vår egen kropp. Så om ni börjar med att ni bara försöker se framför er så tydligt ni kan att det på ert huvud sitter ett monster. Okej? Okay? Ni kan ta vilket monster ni vill. Jag brukar köra med Morran ibland från Mumintrollen, men man kan ta vad som helst. Så bara försöker se det här monstret sitta på ert huvud. Om det känns svårt att verkligen se det här monstret tydligt på ett eget huvud, så kan du också välja huvudet på personen som sitter bredvid, om det känns lättare. Bara ni ser ett monster på någons huvud här inne så är det helt okej. Okay. Okej, okay, kan alla se något slags monster på någons huvud? Ja, ja, bra. Du kan strunta i det här monstret nu. Tänk inte alls mer på det, utan glöm bort det. Och fokusera istället helt och hållet på era öron. Och då skulle jag vilja nu att ni tänker att det ut ur varje örat växer ett stort rött lönnlöv. Så då stora röda löv växer liksom ut ur era öron. Så här. Om du känner att det blir lite varmt här inne nu på slutet, så kan ni liksom fläkta er själva i ansiktet. Bra, ni ser de här stora röda löven. Ja, fint. Du kan strunta i dem, så går vi till ögonen. Och då kan jag försöka tänka nu att ni har bytt ut ett av era ögon mot en hamburgare. Så istället för ett öga så har ni i ena ögonhålen en hamburgare lite inmosad. Så här. Ni kan försöka se de här små sesamfröna på toppen. Ni kanske rinner ner en tår av majonnäs längs med kinden. Så här. Hamburgare ser ganska kul ut. Ni ser inte så mycket då för en hamburgare i ögat. Ja, jättebra. Så går vi till näsan. Och det här kanske blir lite obehagligt. Men försök ändå att tänka att ni tar två sådana här matpinnar, ätpinnar. Och lite försiktigt då lirkar upp en i vardera näsborre. Och ifall det är någon som känner att man har väldigt bra finmotorik i näsmuskulaturen, så får ni gärna pröva att plocka upp en liten sushi-bit eller så här. Men det är egentligen överkurs. Det räcker också bra med att ni bara ser de här pinnarna i er näsa. Ja, bra. Jag ser några som försökte i alla fall. Det är jättebra. Så går vi till munnen. Och då kan ni tänka att ni tar en fotboll. En vanlig fotboll. Och sen att ni bara helt enkelt då trycker in i munnen. Och det smakar liksom lite jord och gräs och där som det gör när man har en fotboll i munnen, ni vet. Och ni är väldigt spänd i käken. Men ni har ändå kvar i fotbollen då, så gott ni kan i munnen. Bra. Då har vi några kvar, vi går till hakan. Och då kan ni föreställa er att er haka är lite ovanligt spänstig idag. Så det kan vara när våren närmar sig allt. Och det här lätt att det har kommit en liten känguru hela vägen hit som nu står och hoppar upp och ner på er haktipp. Så när ni tittar ner så ser ni den här kängurun där som... Ni ser kängurun på hakan. Ja, jättebra. Då har vi några kvar. Vi går till armhålan. Och det här kanske verkar lite flummigt, till skillnad från det andra. Men försök ändå, om möjligt, att föreställa er att någon har opererat in en indisk gud i er vänstra eller högra kroppshalva här då, vid armhålan. Så att det sticker ut då tre eller fyra gyllene indisk gudarmar här under er vanliga arm. Okej, okay, så indisk gud i armhålan. Och sen har vi tre kvar, vi går till naven. Då kan ni först bara tänka på någon arg gubbe som ni känner eller känner till. Och sen så föreställer ni helt enkelt att den här arga gubbe har flyttat in i er navel. Så han bor där nu, det är väldigt trångt förstås, lite fuktigt sådär. Men han bor kvar i alla fall då. Och ni låter dem också bo där, goda hyresvärdar som ni är förstås. Så arg gubbe i naven. Och sen så näst sista, mellan era knän, ser ni framför er att ni håller uppe ett stort, tungt kassaskåp. Okej, okay, så tänk att det liksom är fullt med pengar och juveler och grejer. Ni får trycka ordentligt för att hålla det här kassaskåpet mellan knäna. Och slutligen då vid era fötter ser ni bara framför er att det är fullt med alger. Ni kan tänka att det är algblomning på hela golvet här inne. Och om ni kan klafsa lite med tårna, känna efter så här. Säkert väldigt bra för huden, naglarna, alger på golvet. Hur kändes det?
Ja, ja, någon sa bra. Några skrattar lite nervöst. Det är en ganska sund reaktion. Vi kommer komma tillbaka till det här om en liten stund. Oavsett hur det kändes. Men just nu så vill jag att ni bara försöker och inte tänka på det här. Så gott det går i alla fall. Utan luta tillbaka, slappna av och glöm bort det här. Så ska jag berätta lite grann kort om de här minnestävlingarna, tänkte jag. För det finns alltså tävlingar i att komma ihåg saker. Är det något som ni har hört talas om tidigare? Ja, ganska många i alla fall. Det är inte någon så här jättestor sport som tennis eller fotboll, men det finns i alla fall ganska många runt om i världen som tävlar i det här. Och precis som det finns till exempel då ett världsfotbollsförbund, så finns det också ett världsminnesförbund och svenskt minnesförbund som har några SM och så där varje år. Och när man tävlar i minne, då är det ofta som en tiokamp, så man tävlar i 10 olika minnesgrenar och så får man poäng i varje gren beroende på hur mycket man kommer ihåg, och den som har mest poäng i slutet vinner. Och oftast, ja, alltså grenarna kan vara till exempel att man ska minnas ordningen på korten i en blandad kortlek så fort som möjligt, eller slumpmässiga namn och ansikten, eller ord, eller små bläckplumpar i en viss sekvens här. En av mina personliga favoriter, det är den här. 30 minuter binära tal, där man alltså då ska minnas så många slumpmässiga ettor och nollor som möjligt i rätt ordning på en halvtimme. Till exempel då 100111100100100100100100100100 och så vidare. Så här. Ni ser inte så där jättesugna ut. Jag vet inte vad ni brukar hitta på, om ni ska dra ihop någon fest eller sådär. Men när minneslandslaget träffas på en fredagkväll, då är i alla fall partyhattarna på. Och sen så 30 minuter i binära tal som gäller. Jag tycker det är festligt och spännande. Så här. Jag kan gå ganska vilt till ibland faktiskt. En gång kom det 7 ettor i rad. Wow. Ja, ni kan ju tänka er, vi pratar om det i månader efteråt. Ja, nej, kanske inte riktigt så då, men det är i alla fall ganska mycket roligare än vad det kanske ser ut vid första anblicken så här. Och jag hoppas att det ska klarna om ett tag då, hur det kan komma sig. Men just nu ska jag berätta bara då att det här är ungefär mitt nuvarande personliga rekord, 3841 stycken, utan något fel på en halvtimme. Och när man ser såna här enorma mängder rå information, så är det väldigt lätt kanske att tankarna får iväg till Rain Man eller liksom någon slags supergeni som sitter i sin källare och memorerar telefonkataloger hela nätterna men inte gör så mycket annat. Men när man åker runt på en sån här minnestävling och pratar med dem som är där, så märker man kanske till en början till sin stora förvåning att nästan alla som är där verkar vara ganska normala, eller det rör sig i alla fall oftast inte om några supergenier, utan tvärtom så är det liksom alla möjliga personer, ska säga, män och kvinnor och flickor och pojkar från alla möjliga bakgrunder, och som i de allra flesta fall också, enligt dem själva i alla fall, har fötts med helt vanliga eller till och med ganska ofta rätt så dåliga minnen, men som sedan någon gång under sina liv har snubblat över en bok eller en dokumentär eller en föreläsning om det här som kallas för minnestekniker, och med vilka hjälp faktiskt vem som helst kan skaffa ett helt otroligt minne. Jag förstår att det kanske var svårt att smälta och tro på när man bara hör det så här. Och även om man då tillfälligt skulle köpa det här med, okej, det kanske finns någon slags teknik som man kan träna på och så kan man förbättra sitt minne väldigt mycket. Så kvarstår ändå den här frågan, varför skulle i så fall de här vanliga människorna frivilligt sätta sig liksom i timmar och stirra på papper med slumpmässiga ettor och nollor eller bläddra om tiotals kortlekar? Det måste ändå vara bland det tråkigaste man kan göra. Eller? Faktum är att det är precis tvärtom. För om man memorerar saker med de här teknikerna visar sig vara något av det allra roligaste man kan ägna sig åt. Och det beror på att det som har visat sig vara mest effektivt när det gäller att komma ihåg så mycket som möjligt, det är att tänka i bilder. Och ni har säkert hört det här någon gång, ni kanske har läst en artikel där det står så här: minnesmästaren tipsar, tänk i bilder så minns du allt. Och så kanske ni har försökt att se lite bilder och sådär, och så har ni ändå inte kommit ihåg så mycket. Och så har ni tänkt att det inte var så mycket att hänga i julgranen. Eller så har man tänkt så att nej, jag är inte så bra på att se bilder, det är inte svårt att jag försöker. Men det gäller förstås att veta vad det är för slags bilder man ska använda och hur man ska använda de här bilderna. Men när man vet det, då finns det väldigt mycket som pekar på att just bildminnet hos i princip alla människor är helt överlägset när det gäller att ta in stora mängder information på kort tid och få den sitta kvar där länge. Men jag förstår om ni fortfarande känner er lite skeptiska till det här. Det är bara bra. Jag tänkte att vi ska gå tillbaka några steg i tiden nu och se om det här verkligen kan stämma.
Och vi ska göra det genom att hoppa tillbaka till det här experimentet som vi gjorde för en liten stund sedan. Ni kommer ihåg att vi gjorde ett experiment för en stund sedan? Ja, lite blandat, men det känns som att det finns lite hopp i alla fall. Jag tänkte att vi ska göra så här, att vi går igenom de här platserna på kroppen, en plats i taget. Och på varje plats får ni först bara tänka på vad det var som ni hade precis där. Och sen så räknar jag till tre, och om ni kommer ihåg det så kan ni säga det rakt ut på tre. Och om ni inte kommer ihåg det så behöver ni inte säga någonting alls. Och det är förstås helt okej om ni glömmer bort allt det här. Det vore till och med ganska naturligt. Vi gick om det en gång, ganska snabbt. Jag sa inte ens att ni skulle försöka komma ihåg någonting. Jag försökte distrahera er med lite andra saker så här emellan nu. Så att det är helt okej om ni glömmer bort allting. Men vi kan se om det är något som har fastnat i alla fall. Så vi börjar med att alla bara tänker på vad det var ni hade på huvudet. Och så räknar till tre. Och sen så det är bra att ni är taggade. Och på tre då så kan ni bara säga det rakt ut. Om ni kommer ihåg det. Okej. Ett, två, tre. Ja, snyggt. Okej, det börjar bra. Det här känns lovande. Då går vi till öronen. Tänk bara igen då på vad ni hade i öronen. Så räknar till tre. Och så får ni se om ni kommer ihåg det. Ett, två, tre. Ja, precis. Lönnlöv, röda löv. Mycket bra. Så var det något ni hade i ögat här. Jag räknar till tre. Ett, två, tre. Väldigt bra respons. Det är nästan som att stå i militären här. Och en lydig trupp framför sig. Så hade något i näsan som var lite obehagligt här. Jag räknar till. Ett, två, tre. Precis. Pinnar, ätpinnar. Mycket bra. Och sen så var det något jag tryckte in i munnen. Så det blev lite spänt där. Ett, två, tre. Fotboll. Och så något på hakan som inte brukar vara där i vanliga fall. Eller vad vet jag. Ett, två, tre. Känguru, precis. Och så var något där opererat in här. Också lite udda. Ett, två, tre. Precis, indisk gud. Armar från indisk gud. Och så var det något som hade flyttat in i er navel. Ett, två, tre. Arg gubbe. Och sen med era knän så höll ni någonting. Ett, två, tre. Snyggt. Och slutligen med era fötter så var det fullt med ett, två, tre. En applåd tycker jag. Fantastiskt resultat, men att säga. Det här var ändå rätt så imponerande att många av er som kanske tänkte i början att ni inte hade så här jättebra minnen. Efter ett enda försök och på första gången så här lyckades minnas alla de här 10 sakerna helt i rätt ordning. Men nu kanske ni har en känsla av att ni har lagt en meningslös lista med 10 slumpens föremål på minnet. Och det kan man förstå i så fall. Men faktum är att ni precis har memorerat de 10 största länderna i världen i ordning efter yta. Och hur gick det här till? Kanske några av er undrar. Jag ska förstås förklara. Det är så här att varje bild motsvarar ett visst land. Och sen så går det uppifrån och ner då i storleksordning. Så det första, det här monstret, är lite långsökt kan jag medge. Men tanken är att monster i allmänhet är ganska rysliga av sig. Alltså Rysland, precis. Nummer ett, där uppe. Sen har vi nummer två, de här löven som har gissning. Kanada, precis från taggan. Och nummer tre, hamburgaren. Ja, USA. Och sen så pinnarna här, nummer fyra. Kina, sen har vi fotbollen, skulle kunna vara lite olika, men Brasilien i alla fall då, och sen så kängurun. Australien, den här kan vara lite knepig, den här indiska guden. Ja, Indien var någon som sa, mycket bra, Indien. Och sen här kan man stå på riktigt, den här arga gubben. Ja, Argentina, precis. Arg gubbe, Argentina, jag kommer inte få något bättre där. Argentina, och samma sak med kassaskåpen, något som låter liknande. Kazakstan, precis. Och sen så algerna på golvet. Algeriet. Så nu kan hon vill då rabbla de här 10 länderna framlänges och baklänges utan några större problem. Bra jobbat! Och det här, alltså det kan ju kännas som en liksom lite så här halvfånig lek. Men det är egentligen grunden till de här teknikerna. Och med precis samma metod så kan man sedan minnas liksom hundratals och tusentals saker om man skulle vilja. Och det går ut liksom då grundläggande på att man byter ut det man vill minnas mot någonting som hjärnan tycker är lättare att komma ihåg, något som fastnar mycket enklare. Och en sån grej som har visat sig fungera väldigt, väldigt bra är just att byta ut det mot bilder.
Och sen så knyter man också ofta fast med bilden att man associerar till någonting. Så att man vet till exempel att monster är på huvudet och lönnlöven är i öronen. Så man också kan hitta minnet sen när man letar efter det. Man vet liksom att länderna de är på kroppen och så tittar man efter vad finns på huvudet och vad finns i näsan och sådär. Och det är att man snabbt också kan få fram det sen när man behöver det. Och jag tänkte att vi kan ta några snabba exempel bara på hur man kan koda om lite olika saker till bilder. Namn är ett bra exempel. När det kommer till namn, då är det två saker som man vill åstadkomma. Först vill man då när man ser en person kunna säga så här, ja men tjenare Bertil. Det är det första. Det andra är att man vill att personen verkligen ska heta Bertil. Och båda de här sakerna då kan man ganska lätt åstadkomma med ett par minnesniker. För det man gör är att man tar ansiktet som grundbild. Det är en bra påminnelsebild för namnet. Man vill ju ofta när man ser ansiktet att det ska trigga namnet på något sätt. Så då kan man använda ansiktet som grundbild. Och sen hittar man på något sätt på en bild för namnet och kopplar den här namnbilden till ansiktsbilden. Så att man sen när man ser ansiktet ser bilden och så vet man vad personen heter. Och om vi tar den här herren här som ett exempel. Någon som vet vem det är? Ja, precis. Mikael Damberg, näringslivsministern. Och om man då inte vet vad han heter, då kan man använda de här teknikerna. Då kan man börja med förnamnet, Mikael. Och då tar man liksom helt enkelt något som man kommer att tänka på när man hör namnet. Att man tycker att det låter som, eller något det påminner om, eller vad som helst. Det kan vara något väldigt personligt. Man kanske känner någon som heter Mikael som jobbar som snickare. Kanske man tänker man såg. Eller så tänker man på Michael Jordan. Kanske man ser en basketkorg framför sig. Personligen så brukar jag tänka på en räv, så här Mikael Räv från sagorna. Så jag brukar använda räv som bild för Mikael. Så man väljer liksom den första bilden som dyker upp. Och sen så placerar man ut den då på något sätt i ansiktet på personen. Och då kan man välja något drag som man tycker passar. Vi kan ta örat där, lite kantigt, det passar bra. Och då ser man kanske den här räven som kikar fram bakom örat. Något sånt där, så vet man okej, men det är Mikael där. Och sen så Damberg, det utlöser alltså Damberg med stavas Damberg, så ganska tacksamt namn. Kan man till exempel föreställa sig ett berg av lite äldre typ av damer som kastar sig över kalufsen, någonting sånt där. Så har man liksom en bild av det här. Och då nästa gång som man ser Mikael Damberg på tv eller på stan, så ser man då den här räven och så damerna säger Mikael Damberg. Så här. Ni kan se den även utan illustrationer. Ja. Och det här det kan ju kännas lite svårt i början kanske och snabbt komma på liksom bilder till alla namn. Men om man bara tar det först som dyker upp, och det behöver inte alls ha någon koppling som man kan förklara från någon annan, utan bara är logiskt för en själv så funkar det. Och sen träna lite grann på det här, då kan man ganska snabbt sen gå och kasta ut bilder i ansiktet på folk. Så här. Och det kan ni testa nästa gång som ni är på någon tillställning när jag ska lära känna nya människor. Sen är det inte alltid man ska berätta vad det blir för bilder, och så här, för det kan vara lite vad som helst. Men det brukar vara ganska underhållande för en själv i alla fall. Vi kan ta några fler exempel. Kartor är ett bra exempel. Och det är lite extra intressant för att ni har säkert själva gått i skolan någon gång. Och då minns ni säkert att minnesniker tyvärr då ofta lyser med sin frånvaro. Men ibland så smyger det sig in en liten teknik. Och när det gör det funkar det ofta väldigt, väldigt bra. Men sen så stannar det tyvärr då för det mesta vid en punktinsats. Och ett sådant exempel kan man hämta i kartgeografin. För att om man går in i en lågstadieklass och ber ungarna peka ut länder på Europakartan, så finns det ett land förutom Sverige som nästan alla kan peka ut. Är det någon som vet vilket? Ja, precis. Varför är det så lätt med Italien? Ja, det ser ut som en stövel. Så att om någon gång då har sagt till en att Italien, alltså har du tänkt på att Italien här verkligen ser ut som en stövel med en klack här, och man har sett det tydligt, då vet man det liksom för alltid. Det är nästan omöjligt att glömma bort att det är stöveln där som är Italien. Men eftersom det här fungerar så otroligt bra då för alla, varför ska man nöja sig med Italien? Det är ju självklart någonting som man kan tillämpa på all världens geografi med en smula fantasi. Om man till exempel då tittar på Sydamerikas karta så ser det ut så här i kartboken. Men med en liten modifikation så kan man få det att se ut så här. Jag vet inte om ni har tänkt på det någon gång, men Argentina i blått här, det ser väldigt mycket ut som en kille som har fått en kycklingklubba i ögat. Och han är förstås väldigt arg över detta. Argentina kan man tänka där som är arga gubben då. Chile ser ut som en chilipeppar här på kanten, väldigt tacksamt. Paraguay ser ut lite grann som ett foster som ligger här uppe på. Kan man tänka att det är produkten av att två personer har parat sig, Paraguay till exempel. Colombia ser ut som en cool ko. Venezuela ser ut som en vän som kommer springande och hälsar och så vidare. Så att med på det här kan man ganska snabbt och lätt memorera all världens länder och
huvudstäder och annan geografi på ett ganska roligt sätt. Så det kan ni också göra nästa gång ni sitter här med er atlas, att ni kikar på som verkligen döljer sig bakom ländernas former. Det funkar också på språk, bara ett kort exempel på det. Jag tänkte läsa fram någonting riktigt sådär skrämmande. Nämligen det här ordet, det är från språket Zulu som man pratar i Sydafrika bland annat. Isishiyaga Lumbili. Är det någon som har en aning om vad det betyder? 8, wow, ja, det finns mycket solokunskap här inne. Det fanns en liten ledtråd i hörnet också där. Men precis, det betyder 8. Det kan vi tycka att det känns som ett ganska otympligt ord att ha för en siffra. Men det har de tydligen då i alla fall. Och det är säkert någon stackare också som har 888-88 som telefonnummer. Måste berätta om det halva förmiddagen ska presentera sig. Men om man vill så kan man förstås envera om det här till en bild. Och då gör man givetvis så först att man tar en bild av själva ordet. Någonting som har med en 8 att göra. Kanske man kan tänka en bilbana eller någonting. Om vi tänker oss att det är en bilbana här. Som grundbild. Och sen så får man på något sätt då, när ett så här långt ord, bryta ner i lite mindre bitar som påminner om någonting som man kan se som bilder. Precis som med namnet då, fast lite mer komplicerat i det här fallet. Och det är klart, jag kan inte jättelätt i början göra om en så här långt ord till en bild. Men jag kan ge ett exempel på hur jag skulle göra. Då skulle jag börja här med easy. Du kanske tänker att den här bilbanan är lite isig. Och sen så she, som är hon på engelska. She jaga lumbili. Hon jagar lomhörd bil. Så man då ser framför sig en tjej som springer efter en bil med hörapparat på en isig 8. Det ska vi se, där har vi den. Så har man en bild även av det här. Och som sagt, det tar ju lite träning då innan man kommer upp i att snabbt göra de här långa bilderna. Men om man börjar med liksom lite kortare glosor och bara tar något som man tycker att det låter lite som, så räcker det ofta väldigt långt. Då kan man lära sig språk och glosa mycket, mycket snabbare än tidigare i alla fall. Jag hinner inte riktigt gå in exakt på hur det funkar nu, men jag tänkte bara nämna kort lite grann om det här med att memorera siffror. För att idén där är förstås, som precis som med andra, att man gör om siffrorna till bilder på något sätt. Och det är samma sak med spelkort och binärtal och allting. Att man bara gör om allting till det som är lättast att minnas, vilket är bilder. Och det finns lite olika sätt att göra det på. Men en metod som är ganska lätt att lära sig är att man lär sig ett litet bokstavsalfabet, kan man säga. Som ett vanligt alfabet då, fast med, eller sifferalfabet menar jag. Som ett vanligt alfabet fast med siffror istället för bokstäver. Och när man lär sig det så kan man sedan läsa liksom rader med siffror, precis som man läser ord. Och så blir det sen bilder som man kan se framför sig på en liten promenad i huvudet. Och det låter lite krångligt, men det är enklare än vad det verkar. Så att om ni är intresserade av det här och vill läsa mer i detalj om hur det fungerar, så kan ni gå in på min hemsida sen, www.jonasfonsm.se, så finns det tydligt beskrivet här för de som vill förkovra sig i siffermemorering. Jag kan ju bara nämna då att jag har liksom använt det här systemet för att hitta på en bild för varje tresiffrigt tal. Och sen så kan jag liksom koppla ihop de här bilderna då på en jättelång promenad som jag föreställer mig i huvudet. Och då kan man minnas i princip hur många siffror som helst. Och jag har använt det här för att memorera, vilket är mitt kanske största minnesprojekt hittills, 50 000 decimaler på pi. Där har vi dem. Jag vet inte om ni ser det, men det är väldigt små siffror här då, 50 000 stycken. Och det är ganska häftigt, för att alltså, det här hade varit totalt omöjligt förstås utan minnestekniker. Och om jag liksom aldrig hade lärt mig med tekniken, då kanske jag hade liksom med nöd och näppe kunnat memorera 20-30 siffror. Men tack vare de här teknikerna så går det liksom att memorera nästan hur mycket som helst och nästan vad som helst. Bland annat då 50 000 siffror, varför man nu ska göra det. Men det är möjligt i alla fall. Och vem nu, kanske inte alla vill memorera så här många siffror, men alla kan i alla fall använda det här för att lära sig saker mycket, mycket snabbare än vanligt, och bara i allmänhet komma ihåg mycket mer än vad man annars skulle ha gjort. Jag tänkte nämna också för att jag har skrivit en bok om det här också nu, så att fler ska kunna få upp ögonen för de här teknikerna och lära sig detta. Den finns på ett litet bord där ute om man vill handla den på vägen ut. Eller om man känner någon som man tycker att den här personen skulle behöva ett bättre minne och vill ge en liten pik, så kan man också ge bort den här boken då. Jag håller på ganska mycket nu och föreläser om det här och försöker liksom vara ute på skolor och berätta om det. För att jag tänker ofta på att jag själv, jag upptäckte det här alltså när jag liksom nästan var vuxen redan och redan hade gått i skolan hela vägen, alla de här åren och gymnasiet. Och jag brukar ofta tänka på hur otroligt mycket lättare det hade varit om jag bara fått lära mig de här sakerna från början. Och liksom hur mycket mindre tid jag hade behövt lägga på och plugga in i alla fall stora faktadelen av allt som vi behöver lära oss då. Och det hade också varit mycket roligare, och dessutom hade jag kommit ihåg väldigt mycket mer av det idag. Så därför vill jag avsluta här med en förhoppning om att vi i framtidens skolor
sätter lönlöv i öronen på våra ungar och ritar arga gubbar med kycklingklubbor i ögonen på deras världskartor. Tack så mycket. Ja, fantastiskt! Jonas von Essen, mina vänner!